En liten grön fin paprika att skörda i mitten av oktober från friland. Sämre kan man ju ha det. Nu är jag ute verkligen i sista sekunden med att skörda mina paprikor. Vi har haft en lätt frostnatt och jag borde förstås ha tagit in dem tidigare än så. Men eftersom jag också har skördat merparten av paprikorna sedan tidigare så tillät jag mig själv att vara lite lat. Den här planteringen nu är en av dem som under året tror jag har renderat flest kommentarer. Nämen, vad är det hon odlar där? Och det är många som passerar min lilla köksträdgård på berget och inte har en aning om vad det är som växer här. Kan det verkligen vara paprikor? Och visst är det paprikor. Jag har skördat oerhört mycket fina paprikor under sommaren. Så här ska du få se. Jag har med mig en liten korg med paprikor som jag eftermognar inne nu. Så det är rejält stora, fina paprikor. Röda, superläckra och jättegoda. Det här är min lilla lunchförvaring som jag äter till min lunch när jag jobbar. Och jag ville passa på idag och tipsa lite om paprikor på friland i anslutning till att jag helt enkelt kommer att klippa ner de här plantorna och ta in det som är kvar av skörden. Nu vill jag ju också använda den här bädden som en kompost och lägga på massor med material som jag ska klippa ner från andra delar av trädgården. Så det blir liksom två i ett kan man säga av trädgårdsarbete idag. Men om jag bara innan skörden ska lista några saker som jag tycker är väldigt viktiga att tänka på när vi ska odla paprika så är det just att använda de här utrymmena som vi har på friland. Det finns många sorter av paprika som inte bara lämpar sig för växthusodling. Och det skapar ju jättefina möjligheter för alla tusentals med trädgårdsägare i Sverige som inte har något växthus. Du kan odla de här grönsakerna utomhus på en varm plats ändå. Ja, de är så fina de här små paprikorna. Jag tycker ju också på ett vis att det pirrar till lite grann i kroppen när man ser den här nästan exotiska grönsaken växa på våra breddgrader och bara spruta ur sig läcker skörd. Jag har förberett 4 tips till dig som är nyfiken på att odla paprika på friland just. Och det första handlar om vilka sorter som du odlar. Om du är helt nybörjare så är det jättelätt att bara jag vill ha allt och den där ser snygg ut och den där ser ännu snyggare ut och så bara roffa åt sig. Men du måste vara noga när du väljer vilka sorter. Paprika är en grönsak som utvecklas under ganska lång tid. Men det finns sorter som utvecklas snabbare och de som har väldigt lång utvecklingstid som det heter. Och det är alltså tiden från sådd eller plantering till dess att plantan ger skörd. Och då ska du titta efter de tidiga sorterna i sortbeskrivningen eller de sorter som har kort utvecklingstid. Och de finner du oftast i svenska fröbutiker som har provodlat sorter och tagit fram de som passar i vårt klimat. Mitt andra tips är att börja med sådden tidigt. Om det är så att du har tänkt att så dina plantor från frö själv och då inte köpa färdiga plantor i trädgårdsbutiken. Och när det gäller paprika så måste du börja odla dem inomhus tidigt på året. Jag har startat mina plantor redan i januari. Så nu gäller det att vara ute i god tid.
Och när vi odlar inomhus under vintern så är det växtbelysning som gäller för att plantorna ska kunna utvecklas väl. De ska ju stå inomhus och växa under väldigt lång tid. En fördel med att odla såna här växter på friland som man kanske inte tänker på vanligtvis, det är ju att ofta har man mycket större utrymme och ytor att använda på friland, vilket gör att man faktiskt kan odla fler plantor. Och då blir också skörden mycket större, och det gillar vi. I ett växthus till exempel så kanske man bara har plats för 8 krukor, då blir det 8 paprikaplantor, medan man på friland kanske kan ha 18, och då blir ju skörden oerhört mycket större. Tips nummer 3, för det där var lite bonus bara innan, är att välja den varmaste växtplatsen som du har för dina paprikor. Därför att fortfarande är det ju så att det är en värmekrävande grönsak som kräver liksom en varm och god växtplats som är ganska skyddad också. Och då kanske ni undrar lite hur jag har resonerat här, där växtplatsen är i min vanliga köksträdgård och där det också är utsatt för ganska mycket blåst. Men min lilla köksträdgård här på berget är också väldigt skyddad. Jag har till exempel berget som skyddar från vind därifrån. Och sen har jag sol som ligger på hela dagen. Så jag har ingenting som skuggar mina plantor. Och det gör ju också då att även om de är lite utsatta för vinden så kompenseras det av att de har sol hela tiden. Så tänk på det när du väljer växtplats. Inte minst är det viktigt tidigt på året när plantorna är små, ska etablera sig snabbt och verkligen komma igång inför den nya säsongen. Och det fjärde tipset som jag vill skicka med, det är att vara lite extra vaksam när det gäller vattning och gödsling till de här växterna som vi normalt sett då kanske odlar i ett växthus där vi är mer skötsamma med de områdena. Många gånger när vi odlar på friland så är det ju för att vi vill ha en ganska lätthanterlig odling där vi drar nytta av regn till exempel och av en gödsling som vi kanske har gjort tidigare på säsongen och sådär. Men om vi sköter de här sakerna lite sämre, just när det gäller paprika och många av de här grönsakerna som är inte kinkiga men som kräver lite extra värme och omvårdnad, så gör det att de stannar av lite grann i växttakten för att det blir kallt eller för att det blir torrt eller för blött eller för lite gödsel och så i jorden. Och när de backar lite grann så krävs det liksom att de lägger in en extra växel för att komma igång igen. Och det är det där som vi vill hindra, för att den där extra växeln kräver liksom extra energi. Och det tar ju plantan då från det arbete med att sätta frukt. Förstår du resonemanget? Så det vi strävar efter är att ha liksom en jämn nivå på allt det som plantan behöver. Och det som vi då kan justera. När det gäller klimatet så kan vi inte riktigt, men vi kan kompensera genom att försöka hålla en jämn nivå av vattning och gödsling till exempel.
I övrigt så kräver paprikan ingenting när den väl står på växtplatsen, och det är det som är så fantastiskt. Insekterna ska göra jobbet. Om pollineringen är dålig så blir fruktsättningen mindre. Men på friland så behöver vi ju ofta inte bekymra oss om det alls, därför att allting som vi behöver finns här runt omkring oss. Sorten som jag har odlat i år är mestadels lipstick. Det är den som ger den stora paprikan här. Sen har jag också King of the North som är en lite mer rundaktig paprika. Men jag tror att den redan är färdigskördad faktiskt bland de plantorna som finns kvar här. Jag har tagit bort de plantorna redan. Så King of the North och lipstick är de två sorter som jag har odlat i min bädd här i år. Men det finns fler att välja på. Så tänk nu på det när det är dags snart, om bara några månader, för att så nästa års paprika. Välj en frilandsplats om du har möjlighet till det. Det är kul att odla paprika på friland. Stor skörd och du kan ha många plantor. Lycka till!